jag säger press play on tape så ler nog republiken och de andra behöver en förklaring. Vi tar oss tillbaka till det tidiga 80-talet. Och hittade man ett pojkrum med fördragna gardiner i på den tiden kan man nästan vara säker på att antingen var underklädseln om sina Hellos-katalogen man någon tittade på, eller att det stod en Commodore 64 och gick varm med spel efter spel efter spel. Och Commodore 64, den var en milstolpe inom spelmusiken. Det hade gjorts musik till spel innan, men det som var speciellt med den här maskinen, det var att den hade ett litet ljudchip som hette SID, S-I-D. Och det som var så häftigt med den var att den kunde spela upp flera toner samtidigt. Upp till 4-5 olika toner samtidigt. Det låter kanske inte så mycket idag, men det säger sig självt att då kan man arbeta med ackord och harmonier på ett helt annat sätt än vad man hade kunnat tidigare. Vi ska höra en medley av ett gäng riktigt klassiska Commodore 64-spel. Vi inleder med Jim Cuomos musik till Defender of the Crown. Sedan ger vi oss ut i rymden i Delta. Efter det så blir det, ska jag dubbelkolla, det var i rätt ordning här dessutom också. Jo, Ben Daglish, The Last Ninja, lite orientaliska toner där. Stannar kvar i Asien i det explosiva karatespelet Way of the Exploding Fist med musik av Marvin Gamway. Sedan ger vi oss ända tillbaka till 1983, ett strategiskt rymdspel som fortfarande idag räknas som en milstolpe när det gäller fler spelarspel, alltså spel man var flera stycken spelade samtidigt, heter Mule. Och så avslutar vi med Monty on the Run. Thank you.
Thank you.